Okay, hello, hello, and welcome. Mashallah, it's Eagle Whispers, Healing with My Ancestors, and I'm going to do a recording when it comes to who Mia were in her past life, and it's going to be in Swedish, okay? Så, det första som kommer upp, Mia, det var att du var en person som hade en stark tro. Du kan ha levt i Grekland på 1400-talet. Måste inte vara just Grekland. Men har du känt dig dragen exempelvis till Grekland, så kan det vara så att du har levt där under ett tidigare liv. För dig var det väldigt viktigt att finnas kring människor som hade med religion att göra på ett eller annat sätt, som var religiösa, som bestämde, styrde. Och du hade en ganska, du hade ganska stor påverkan på andra människor, helt enkelt, genom din tro, men också genom ditt sätt att vara. Du var envis, men också väldigt, vad heter det, väldigt, väldigt kreativ. Ska vi se här. Det fanns stunder där du dolde väldigt mycket känslor emellanåt för att du inte ville trampa på andra människors ben, så du höll väldigt mycket tankar inom dig själv. Och det var inte alltid att du liksom sa verkligen vad du ville. För dig att ha ett samarbete ihop med andra var viktigt, och att komma överens och att finnas var också väldigt viktigt. Ska se vad jag har antecknat. Någonting som var också, någonting som är också viktigt i nutid är att du, de känslor du har idag för religion och även för dina rötter är någonting som gör sig påmint, eftersom det finns en, vad ska jag säga, att det har lämnat en imprint inom dig själv som person för hur du tänker och ser på allting idag, på religion, på människor och så. Ska vi se. Och det kan också vara så här att om du inte, på grund av att du kanske inte tar upp dina rötter och det som är liksom av dig och så, så kan det där ibland få dig att få dålig känsla över att liksom inte se till sina rötter, se till sig själv. Och du ska inte känna skuldkänslor liksom för att du gör det emellan. För att det känns som att du hade skuldkänslor redan då. Och det är någonting som kan påverka dig idag också. Det som är viktigt för dig också i det här
livet, men jag tror även i ditt tidigare liv, är att du ville bli sedd för vem du är, vad du är, helt enkelt. Och för dig att bli sedd på rätt sätt var väldigt viktigt då. Och jag kan tänka mig att det är så även idag. Då ska vi se här. Då fortsätter vi. Hur många nästa? Och då har vi 7-9 kort. Då tar vi fram. Jag ska inte. Här gör vi. Och då har vi. Nu ska vi se här. 9 kort. Okej. Då ska vi se här. Då ska jag bara ta och lägga så att jag har och kan läsa. Okej. Då ska vi se här vad som var. Så det första som kommer fram är det här. Då ska vi se här vad du fick fram. Okej, du fick.
Du fick stjärnan. Okej. Så, då ska vi se här. Så nästa är stjärnan. Vilket står för att du ville verkligen förverkliga dina önskningar, dina förhoppningar. Och vi ska se vad... står för att du var trogen, du hade tro, stark tro. Faithful reality to nether struggle. To nether struggles to have faith for the future. Alltså du försökte att inte komma i konflikter med andra människor. För dig var det väldigt viktigt liksom att att komma överens, att ha förhoppningar på att saker ska liksom lösa sig för din del. Och nu ska vi se här. Och då ska vi se. Så kort ett står för essens. Past life. Så essens. Ja, så det du ville få fram, det var verkligen att ha förhoppning, att komma överens med andra, att nå upp dina mål. Att försöka förverkliga inte bara dina egna drömmar, men kanske även liksom för andra människor. Och då ska vi se kort nummer 2 fick du. Och kort nummer 2 står för... Essis. Svärd. Okej. Och i tidigare liv. Du skrev väldigt mycket, helt enkelt. Du förde dagbok. Du tyckte om att ha ordning och reda. Bestämde du dig för någonting så var det väldigt viktigt liksom att skriva ner det som var viktigt för dig. Sanningen, att säga sanningen och att hålla sanningen var väldigt viktigt. Så att vara sann i sitt sätt att vara, i sitt sätt att se människor... och så var väldigt viktigt för dig helt enkelt. Så att och så var du liksom i ditt tidigare liv. Och det är kanske någonting som du håller kvar vid nu helt enkelt. Nästa har du, nu ska vi se här. Judgment. The Middle East Judgment. Vi ska se vad
intuitivity, observate, intuitivity, observate, strong connection to the higher self. Så du var ganska intuitiv och du hade ganska stor du hade ganska stor du hade ganska stor intuition och hade ganska stor kontakt med ditt högre jag. Du följde din intuition, vilket var väldigt viktigt för dig. Och att vara sann och att hålla sig till det som är sanning var någonting som du alltså höll på, helt enkelt. Och det var kort. This life. Ja. Så det här är det här livet, vilket innebär att du har ganska stora förhoppningar och tro på att du kan öppna upp och lyssna mycket mer till din intuition. Du har ganska stor kontakt med dig själv, med ditt högre jag. Du är ganska öppen, men det gäller för dig liksom att ha en tro på det och att verkligen liksom lyssna och inte vara fördömande, inte vara för snabb, för du är ändå ganska observant. Du läser av människor och situationer på ett väldigt snabbt sätt och kan ibland vara fördömande. Försök att liksom backa lite för att liksom ha förståelse till varför människor är lite som de är. Och i din andliga aspekt alltså, så är det ju ganska andlig, men du måste våga använda dina gåvor och tillit till att du har en ganska stark kommunikation till dig själv som person är väldigt viktig. Och då ska vi se här. Så kort 4, 5 och 6 hör ihop. Det ska vi se här. Essence. This life. Och past life. Vad är emellan kort 4, vad är mellan idag, mellan dig, dåtid och tidigare liv? Då ska vi se vad det får fram, helt enkelt. Och det du får fram är så mycket som the sun. Ja. Ja, alltså det verkar som att dina barn är viktiga för dig bland annat. Vi ska se vad de skriver här för någonting. Och då står det, du är optimistisk och har en ganska glad natur, är en ganska glad natur av dig själv som person. Men du har också väldigt mycket värme, väldigt mycket omtanke. Du bryr dig väldigt mycket om barn överlag, inte bara dina egna. Du ger väldigt mycket för din familj, helt enkelt. Och det här är vad som är emellan
nutid och dåtid, det du gav och du ger. Du är fortfarande glädjen. Du är den liksom som människor känner värme, kärlek, omtanke från. Du är den som liksom barn, även dina egna barn, vänder sig till för att liksom ha en kommunikation som är ändå positiv. Och då ska vi se här, vad har det med din dåtid att göra? Och då får du upp i din dåtid. Ganska, nu ska vi se här. Abundance of love. Ah. Överflöd av kärlek här är du då. Och glädje till människor, barn. Och så. Du var liksom väldigt öppen och mottaglig. Vad som är idag emellan dig och din dåtid. Det här är väl... Nu ska vi se här. Okej. Vänta innan jag lägger tillbaka den här. Ja. Det som är idag som skapar det här negativa, det är depression. Det är att du är ledsen. Det är som att du känner att du sitter fast i saker och ting. Så... Om man ser på dem ihop. Då har du väldigt mycket omtanke, väldigt mycket kärlek, väldigt mycket positivitet. Och det är överflöd. Du är väldigt öppen. Och eftersom du är väldigt öppen så tar du in lätt andra människors känslor, tankar. Och det är som att du är som en... var inte arg på mig nu, men en soptunna för andra. Och du måste sluta vara det. Du måste sätta ner foten och säga vad du tycker, tänker, känner istället liksom. För det här gör det inget gott liksom. Att vara så här helt enkelt. Så att du måste liksom försöka då, om möjligt, tänka om för att det ska liksom bli lättare för din del, om man säger så. Ja, så sluta vara andra människors soptunna. Du var det redan då, lite grann. Men du är det även idag. Och idag är du det i en stor del, vilket innebär att det bringar på depressioner, ledsamhet. Och det blir jobbigt. För dig som person, som människa helt enkelt. Och då ska vi se här. Så kort 5. Oj. Depression får du igen. Nu ska vi se här. Ja, kronisk sjukdom var det här. Jag tänkte, varför får jag depression 2 gånger? Men
kronisk sjukdom, vilket innebär att kärleken som du har försökt att vilja ge andra och liksom att finnas till, att räcka till och så, kan vara till en stor depression, för att det blir som en sjukdom nästan. Det är som en sjukdom för att man vill så mycket, man vill så väl, men det kan liksom bli så fel. Och när du liksom inte lyckas i det mån du önskar, så blir du ledsen, du blir förtvivlad. Du har ganska starkt tålamod, men när tålamodet tar slut, då har du väldigt svårt till att att se det positiva i allting, och då stannar du liksom upp. Nu ska vi se här. Du fick 10. Strong multitasker. Men även om du liksom kan ha en depression och så försöker du liksom att få ordning på allting, och det är som att du kan ha flera bollar hängande i luften och det stör inte dig. Du klarar av det även om det kan vara jobbigt. Men genom att du står på dig så pass och gör så mycket, så blir det till slut liksom att det blir lite väl för mycket. Och du skulle behöva liksom stanna upp ibland och och verkligen tänka till på vad det är som sker. Helt enkelt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det är kort nummer 7. Okej, då ska vi se. Du har flera bollar. Vad är det som för dig samman med nutid och dåtid i din andlighet, och att liksom tänka och agera, och så din dåtid. Då ska vi se här vad du får för någonting. Så multitasking, men även depression, som kan vara ganska jobbigt för dig liksom att hantera. Det du har i tidigare liv, då får du upp att du håller ganska mycket känslor inom dig själv. Du kan vara ganska romantisk, men du kan stänga av känslor också när du känner liksom att det blir för mycket. Du kan vara ganska kall emellanåt. Och du hade inga svårigheter att stänga av och att dra dig undan och att behålla liksom det du kände, tyckte, tänkte för dig själv, inom dig själv som person. Och det gjorde du på grund av liksom när du mådde dåligt, när du var ledsen. Då kunde det vara jobbigt för dig liksom att att orka med liksom tillvaron. Och det som är idag är helt enkelt det som är idag som är viktigt för dig. Jag hade hoppat. Nu ska vi se här.
Willing to help others. Du har liksom en vilja att finnas där för andra. Och att hjälpa till liksom att ha det här tålamodet. Att visa den här omtanken, den här liksom positiviteten, kärleken. Vilket är väldigt viktigt. Men även liksom att kunna ta avstånd när du behöver det. När du är ledsen, när du inte mår bra, då tror jag nog att du faktiskt backar ifrån allting vad som är omkring dig. För du liksom orkar inte finnas där för andra. Men när du vet att någon annan verkligen behöver det, dig, så liksom du har väldigt svårt att stänga din dörr. Även om människor kan trampa på dig och så försöker du ändå att vara öppen. Och det är väldigt viktigt för dig liksom att känna det här, att ha det här och så. Ett gott råd i allt det här är att du ska våga lita till din andlighet, våga lita till dig själv som person, för du har väldigt mycket liksom att ge dig själv som person. Du är väldigt stark som en person och så. Men du ska liksom lära dig att läsa av signalerna innan saker och ting liksom blir lite väl för mycket, för att kunna liksom sätta stopp för det, om man säger så. Så att försök att tänka på det här. Och det här är någonting som du har haft med dig, men även det här är någonting som du säkert kanske känner igen i dagens, i nutid helt enkelt. Thank you.
Okej. Thank you.
Apple. Desktop. System preferences. Your Mac is up to date. Mac advanced. Help. System preferences. Close. Desktop. Close. Desktop. Header. Imaging Edge desktop. Desktop. Alert from disk not ejected properly. Desktop. Close. Desktop. Finder. Desktop. Messages. Mail. Maps. Mail. Messages. Google Chrome. Safari. Customize tab group start pages with a unique background image and favorites. You can also open tabs for each group. Customize tab group start pages with a unique background image and favorites. You can also open tabs for each group. Close. Etsy downloads. Etsy downloads. Runner. Favorites. Margit send demo books. Native American style Bubinga drum flutes by Laughing Crow. Relaxing music and bird singing. Peaceful piano music by soothing. Relaxing music and bird singing. Peaceful piano music by soothing relaxation YouTube. There, relaxing piano music. And rain sounds 24/7. By soothing relaxation 5,930,000 desktop. Seek slider, 7 days, 8. Seek slider, 7 days, 8. Apple. Safari. Search page shown as secure address https://www.youtube/watch?vdwfc_ai.xw. Okej, då ska vi ta del två, vilket innebär din andlighet lite grann här. Och det som kommer upp här för din del när det gäller din andlighet är att du är väldigt omtänksam som person. Du vet vad du vill. Du har väldigt mycket glädje att tillföra många människor på olika sätt, helt enkelt. Och du tycker om liksom att finnas för andra människor, hjälpa andra människor och se till liksom att människor som är omkring dig har det bra, mår bra, liksom är glada och allt det här. Alla de här bitarna är väldigt viktiga för din del liksom att tänka på. Någonting som är också viktigt är att du försöker liksom hålla... Någonting som är viktigt för dig både i dåtid men även nutid, det är att du vill säga sanning, du vill ha ordning och reda på liksom livet, på det som är omkring dig. Du vill liksom inte ha människor som gör saker bakom din rygg som inte är sanna. Okej, då tar vi del två av allt det här, vilket visar på hur det är som person lite, och det här din andlighet. Och du bär med dig väldigt mycket ljus, väldigt mycket styrka från din dåtid. Du har väldigt mycket att ge. Om jag nu ska, för så här var det hur de kom, så vi sätter dem hur de ska vara helt enkelt. Ja,
Du har väldigt mycket glädje att ge till andra. Och det bor väldigt mycket stor glädje. Det bor en stor glädje inom dig själv som person. Och om man ser på din andlighet så är du väldigt öppen. Du är väldigt mottaglig. Du har en ganska stark intuition. Du vet vad du vill. För dig är inte andlighet liksom att hålla på med det, med healing eller så. Och jag tror inte att det har varit det i ditt tidigare liv heller. Vilket innebär att du har nog, funnits där mera på ett kanske religiöst sätt, helt enkelt. Du har haft bra samarbete med andra människor. Du har liksom varit en fighter. Du har liksom vetat vad du vill. Även om det har varit jobbigt emellanåt och svårt, så har du liksom inte givit upp. Du har liksom varit en envis person liksom som har stått på sig. Och när det har blivit för mycket för dig, och jag tror att det här är någonting som är även idag, det är att när det blir för mycket av allting, då backar du, även om du vill väl och så, men du klarar inte av trycket och då stänger du av känslorna, du stänger av hur du mår, hur du känner, vad du tycker, vad du tänker. Du liksom, det är som att du orkar inte, du vill liksom inte in i det mera än vad som kanske har varit och så. Och du kan hålla dig ifrån allting tills liksom depressionen, ledsamheten släpper. Och när det blir för mycket, då går du in som i en dvala. Du går in i en ledsamhet, och det gjorde du även förr. Och det här är någonting som du bär med dig från ditt tidigare liv till idag. Och det här är någonting som påverkar din andlighet och din utveckling, andliga utveckling. Vilket innebär att du har ganska stora möjligheter till att utvecklas och allt det här, men du ger dig inte den chansen, du ger inte dig den möjligheten på grund av att du vill att det blir för mycket, och du vill liksom inte ha för mycket att axla. Och för dig att finnas där för dina barn, ta hand om, och även i dåtid, alltså människor hade ganska stor betydelse för din del. Och du var en person som tog hand om människor, även om du själv inte mådde bra och allt det här, liksom, och kunde vara dålig emellanåt, så fanns du för andra människor. Och att ha den här intuitionen som är så stark och så, det är någonting som du ska ta tillvara på, lyssna liksom mera och våga liksom utveckla den biten. Du behöver liksom vara mera aktiv och så. Så att det bor också en krigare, och du är liksom idag, så är det liksom, du är en krigare, du har en ganska stark intuition. Du stänger inte din dörr när människor kommer hem till dig, även om det kan vara jobbigt och påfrestande. Så liksom tar du hand om, du försöker liksom att få dem att se på det ljusa hållet, på den ljusa sidan. Och du vill liksom skapa förändringar kring dig själv, kring det som sker, men även kring liksom människor som du har omkring dig. Det kan vara familj, det kan vara vänner, och människor liksom som du bryr dig om. Om jag ska se det här lite på i din dåtid, så gick du igenom en ganska stor depression. Du försökte hålla väldigt mycket starka känslor inom dig själv, även om du liksom var ledsen, så visade du liksom en munter sida. Du försökte visa dig glad, positiv och allt det här. Och att du hade redan då samarbete med andra människor som du tog hand om. Du ska inte förvåna mig om du har vårdat krigare, alltså människor som har varit ute i krig på ett eller annat sätt, helt enkelt, och hjälpt liksom att hålla koll på. Jag tror inte att du har varit på ett ställe. Jag tror att du har flyttat från ett land till ett annat, eller från ställe till ställe. Jag tror inte du har varit på ett och samma ställe i din dåtid, på grund av det du gjorde och att du tog hand om.
Och du var i en grupp, du var tillsammans med andra människor för att liksom se till andra människor. Och jag tror att barn, alltså yngre personer redan då hade ganska stor betydelse. Och jag tror att det fanns en period då det här blev liksom lite väl för mycket påtagligt och du orkade liksom inte att kämpa klart, liksom att orka liksom stå ut och hålla det här kalla huvudet i sin magen och allt det här. Jag tror att det blev så att du backade eftersom det tog på dina krafter ganska hårt, ganska starkt som, och jag tror att du försökte liksom komma ifrån din depression, komma ifrån det jobbiga som var, för att liksom inte sitta fast. Och för dig liksom att jag vet inte, det är också så att du hade någon form av tjafs med någon person där samarbetet var inte exakt så som du önskade, så som du ville. Och jag tror att det här blev ganska jobbigt för dig på grund av att du kanske blev lovad att så här och så här ska vi göra, så ändrar den här personen till någonting helt annat. Och det där blev att det blev back ut och du förväntade dig att den här personen skulle be dig om ursäkt för någon lögn eller någonting. Och det blev inte. Den här människan hade dubbla ansikten och det upplevde du. Du visste liksom inte alltid vem du hade framför dig. Och det där var väldigt jobbigt. Och även om du redan då var en bra människokännare, så försökte du liksom, tror jag, ändå tänka positivt om den här människan. Och ge liksom det här en chans till att det skulle bli någon form av förbättring och allt det här. Vilket inte egentligen blev. Och det kan jag tänka mig var väldigt jobbigt och störande för din del som person. Och hur allting liksom utartade sig på så många olika vis. Det som är också viktigt det som är också liksom viktigt för dig att tänka på, och var viktigt att tänka på, det var din egna familj, det du själv liksom hade. Att liksom behålla rötterna, både dåtid men även nutid. Och att liksom överösa dina barn med kärlek, helt enkelt. Och för dig liksom, det betyder ganska mycket i dagens läge, men även dåtid tror jag att du försökte. Jag tror att du hade ganska svårt när det gäller din son som var upprorisk, för det verkar som att du hade en son dåtid. Han var upprorisk, han gjorde det han själv kände var rätt. Även om inte du godkände det, så liksom gick han i alla fall sin väg. Han var sin pappas son, höll jag på att säga. Jag kanske ska säga det också då. Helt enkelt. Medans du själv försökte liksom att hålla kommunikation och det som var viktigt mellan dig och det andra barnet. Sen om det var en dotter eller en son, det vet inte jag. För den här personen kunde ha varit vilket som. Och du kanske hade flera barn, inte bara två barn. Det kan vara att du hade tre barn till och med. Men att du försökte hålla i de andra, även om den ena av dem gav sig ut liksom på sina egna äventyr, ut i krig, ut i liksom att vara modig och allt det här. Och du tyckte det var jobbigt när de inte var nära, när man var en bra bit ifrån. För då hade du inte koll, du hade ingen kontroll. Och det där tror jag tärde på dig väldigt mycket. Det satt en ganska stor depression inom dig som person, helt enkelt. Så att jag tror att din dåtid var inte enkel. Men det som har blivit, om jag nu ska se på den andliga biten, det är att du är en
Du är på en god väg om du vågar lita och lyssna till dig själv mera och se till dig själv på ett mycket bättre sätt, så kan du klara av så mycket mera. Men du måste liksom våga att ta det fulla steget ut, även om det kan vara tärande, även om det kan vara jobbigt och så, så finns det liksom möjligheter för dig att klara av det helt enkelt. Vi ska se här. Jag känner att jag har fortfarande feber. Jag har haft covid här hela helgen sedan förra veckan. Så att jag är inte världens piggaste person. Och nu har det ingenting att göra med din spådom självklart. Men ja. Det första som kommer upp är att du behöver öppna upp hjärtat. Du behöver liksom tro på dina sinnen, för du låser in din andlighet, du låser in dig själv helt enkelt, och det ger inte dig något liksom något bra. Du måste våga öppna upp dörrarna. Du måste våga öppna upp hjärtat och låta gammalt det är som att man behöver städa ut det gamla för att liksom kunna gå vidare och för att kunna växa. Du behöver planera bättre, speciellt när det gäller det som rör de personer du har omkring dig, det som är viktigt för dig. Du behöver liksom planera. Du behöver ta vara på din hälsa helt enkelt, för det är jätteviktigt. Inte, alltså, jag tror inte du ska förvänta dig så mycket, utan jag tror att du behöver liksom ta hand om dig själv mycket mer än vad du har gjort. Och du behöver liksom få låta känslorna komma upp till ytan. Det är väldigt viktigt. Och inte liksom trycka ner dig själv, för du trycker ner dig själv många gånger. Du behöver lugn och ro. Du behöver ibland, när du tar avstånd ifrån människor, när det blir för känslosamt och när det tär på dig som person känslomässigt och du liksom inte planerar och når upp den planen, då blir det väldigt svårt. Och även i dagens läge så skär du dig med den personen som du har barn med, där ni inte kan komma överens, där det är väldigt svårt, för ni har olika sätt att se på det som är. Du tycker att den här personen är, alltså ta för sig utan att tänka sig för helt enkelt, att man är eldig och allt det här. Det som är viktigt också för dig att tänka på, det är att tänka positivt, att saker kommer att vända och bli bättre. Och du behöver tänka på vem du tar in, vilka du tar in i ditt hem, vad det är för människor som kommer. Du behöver tänka på vilka budskap också du tar in ifrån människor. Är jätteviktigt. Och sen sist men inte minst. Och, nu ska vi se här. Det är som att du ska öppna. Du ska våga öppna upp för en ny person. Det är som att du söker en annan person in i ditt liv när det gäller känslor och kärlek och allt det här. Men samtidigt så vill du inte öppna dörren helt och fullt. Det är som att du är lite rädd för det. Och du, det är som att du väntar på att kommunikationen ska öppnas mellan dig och någon annan. Helt enkelt. Och det här är... Usch, jag borde hålla mig till det andliga, men det är så svårt när man ser, när man vet vad det är liksom för kort som handlar. Men att du behöver balansera ditt kvinnliga, din manliga aspekt väldigt mycket. Du behöver ta till dig alla meddelanden, förstå dem via drömmar, via olika tecken som kommer till dig. Du ska inte vara för känslig.
dränera dig inte energimässigt ska du inte göra. Du måste försöka finna en balans och en ro. Och sen måste du öppna upp hjärtat för att kunna liksom ventilera det gamla. Och du behöver vara väldigt noggrann med vilka människor du tar in i ditt hem. För det finns människor som inte, som sagt, vill dig väl. Både andligt, det kan vara andligt, men det kan också vara... ja, på marknivå höll jag på att säga, men på den alltså vänskapliga nivån och så att alla är inte så positiva och glada helt enkelt. Ja, men det här är del nummer 2. Jag hoppas att det här ger dig lite förklaring, lite på din andlighet. Så du kan utveckla mycket, mycket mera, men du måste liksom våga göra det. Du måste våga ha den här tilliten till att du kan också. För du kan mycket mer än vad du ger dig själv credit för, om man säger så. Och sen är du ett plåster, vilket innebär att, eller en magnet kanske jag ska säga, vilket innebär att människor dras till dig. Människor vill vara i din närhet för att liksom, ja, du är glad, du är positiv. Du har väldigt mycket att ge av dig själv som person. Så att, ja, nej. Du har väldigt mycket att ge. Så det här var del 2 och 3. Då ska vi se, då stänger jag av det här. Okej. Då ska vi se. Då finns det en läggning för... vem du var, vart du levde, alltså, och så. Och då får du fram att du fanns kring Europa. Du var du levde kring 1600-talet helt enkelt tidsmässigt. Jag tror att du var en person som hade ganska stor ledarskap helt enkelt i det du gjorde, och du var en person som drog till dig andra personer väldigt lätt, och jag tror att du hamnade i svårigheter kring det sexuella, för dig det sexuella är väldigt viktigt, var väldigt viktigt, att det ska liksom vara bra för båda parter, men även för dig själv. Och det här är någonting som fanns då tidigare i ditt liv på ett överdrivet sätt. Så du kunde ha funnit dig i flera olika typer av relationer som kunde ha lett till olika svårigheter helt enkelt, om man säger så. Så tiden är 1600-talet vart. Det här visar på att det kan vara kring England området helt enkelt i de här korten, och här var det då en person som, ja, arbetet betydde väldigt mycket för då. Då ska vi se här, då är frågan nummer 3 är... Ska se, stäng inte dig nu, snäll. What have... Vad hände med mig i det här livet? Och sen 4... Vem var du? Okej. Okay. Så vad hände med dig? Och här får du liksom här får du liksom kortet. Det som hände var att dina känslor var väldigt överdrivna.
Och du fann dig i flera olika relationer. Du hade väldigt svårt att tillhöra en person. Eftersom du blev indragen, tror jag, i olika slags typer av relationer, helt enkelt. Så känslomässigt var det påfrestande för din del, tror jag. Och jag tror inte att du ville ta dig... vad ska jag säga, tid till att verkligen se över andras situation. För dig var, när man kommer till det sexuella, så var det liksom, det hade en stor betydelse. Och du utmanade dig själv och du utmanade även andra. Och det var som att det var en påfrestning. För din del, helt enkelt. Du frestades in i det heta passion och så emellanåt. Och det är därför ibland att känslorna kan vara ganska jobbiga för din del. Okej, nästa grej är vem var jag? Då får du chronic connection. Ja, jag har redan liksom förklarat vem du var. Och det här är kanske kan vara någonting som du bär med dig även av idag, helt enkelt. Att du försöker finna dig själv i allting. I det sexuella, i känslor, i de här valen som du gör kring olika personer och liv, helt enkelt. Och jag ska bara se vad sista frågan är här. Nummer 6. Ja, och då får du fram vad då för någonting. Twin flame. Ja, du dog helt enkelt. Du dog på grund av kärlek, på grund av känslor. Ja, det dog på grund av känslor som var jobbiga för din del. Jag måste tänka, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du dog på grund, alltså du hade väldigt starka känslor till det du försökte åstadkomma, hur du försökte att vara. Och du var ganska impulsiv när du slängde dig in i saker. Och kärlek och val var väldigt svåra för din del. Och det var liksom som en sjukdom, helt enkelt. Och frågan här var då kort 6. Vilket är, hur dog du? Och det är, då har du mamma med ett barn. Vilket innebär att du kan ha dött i barnsäng när du skulle föda barn, helt enkelt. Så det innebär att du var nog en kvinna här då. Så du dog i barnsäng. Så där har du hur du dog. Det var väldigt intressant. Och så ska vi se. Just det som... Vänta, vi ska se här. Om jag kommer komma ihåg hur det här var. Nej, den här var nog... Karmic connection. Där... Den här var här, den här här, det nummer.
Okej, och då ska vi se här. Då tittar vi på den. Du var en person som var tvungen att alltså, acceptera vissa saker. Även om du visste att vissa saker inte blev rätt. Men även om det blev rätt så var du tvungen att acceptera. Och liksom följa med flödet helt enkelt. Och du ville ha förändringar i det som skulle komma helt enkelt. För dig kärlek var väldigt viktig. Och att kommunicera med dem du hade intresse för var väldigt viktig. Och det verkar som att du hade någon speciell person i dina tankar. Den här personen hade en ganska stor betydelse för din del. Och det var ganska mycket kärlek som hände. Och ni har träffats i flera olika liv. Där ni har liksom blivit dragna till varandra på flera olika sätt helt enkelt. Och just det här med samarbete. Att ha ett bra samarbete med andra personer. Här kommer det här med arbetet igen. Var väldigt viktigt och du mötte de här personerna som du hade någon form av relation med i tidigare liv. Och här kommer det här hur du dog, det är barnsäng och du var också ganska deprimerad, ledsen. Helt enkelt. Samtidigt som du försökte vara observativ och väldigt aktiv. Det här var väldigt intressant att se liksom de här bitarna helt enkelt. Jag tycker det är kul när man blandar kort så här för man får lite mera kunskap helt enkelt. Det är spännande. Nu ska vi se här. Så. Och då ska jag stoppa den här inspelningen. Och det här är inspelning, vad blir det här, nummer 4 då? Narrative spreads. Okej, då fortsätter vi helt enkelt. Och jag måste bara gå in här. Radera. Då ska vi se. Okej. Okej, nu ska jag bara... Så, då kommer... Okej, så nästa grej är då, nu ska vi se här, vad hände dig? Det är narrativ nummer 2.
Vad hände och hur påverkade dig det helt enkelt? Okej, okay, då ska vi se här. Och så det första som frågan är då, vad hände dig? Och hur påverkade det dig? Och det första som du får upp är depression, vilket innebär att du var ganska deprimerad. Du hamnade i en depressionsdvala och det blev väldigt jobbigt för dig. För att du kunde liksom inte få verklighet i liksom dina drömmar. Det var väldigt jobbigt, väldigt svårt. Och jag tror att du tampades där. Nästa grej är... Nu ska vi se här. Who was involved or impacted? Okej, okay, då är nästa fråga. Who was involved or impacted? Och du får... alltså tiden. Jag kan inte påstå att någon person, speciell person, var påverkad, men människor som fanns omkring dig kanske. Ingen specifik speciell, men tiden däremot var väldigt viktig i det här, helt enkelt. Och så ska vi se här. What nummer två var what caused this to happen, och det är ju dina drömmar som liksom gick i spillor. Det blev liksom ingen verklighet av det. Nummer fyra. Who was responsible? Who was responsible? Och då får du liksom... Ja, vi ska faktiskt kolla på det. Jag måste slå upp det nämligen. Här. Vi ska se vad som kommer att stå om det här. Måste ta en bild och så låta Siri läsa snabbt. Okej, där har vi den. Alltså det här involverar det var någon form av revolution i mellan olika länder, speciellt mellan och meddelanden var väldigt viktiga. Och det var det revolution mellan Amerika och Frankrike helt enkelt. Och det här handlar om 18th century helt enkelt. Det var väldigt viktigt för dig liksom att kunna känna en frihet. Så det kanske är så att du berövades din frihet till någonting.
som inte liksom kanske blev som du hade förväntat dig. Och du vill ha liksom idag då, du vill ha en framgång, du vill liksom breakthrough, det är som att man vill slå sig fram, man vill komma igenom stopp liksom, hinder. Och du vet att vissa saker som du går igenom liksom har att göra med din dåtida, det är karmatiskt. Och sen pratas det om att man ska hålla i, man ska kolla på e-mail, brev och såna här saker. Det kan vara viktiga meddelanden som kommer igenom för dig i dagens, i nutid helt enkelt. Och då ska vi se här. Och då går vi till nummer 4. Vänta. 1, 2, 3, 4. Nummer 5. How does this event manifest in this life? Hur påverkas det här livet idag? Loving woman får du. Queen of Cups. Okej. Det påverkar dig genom att du kan känna att du håller igen känslor, att du låser känslor inom dig själv. Men att du finns där för andra människor, du ställer upp, du försöker att liksom vara tillräcklig för alltså överallt och ingenstans tills du liksom gör slut på dina krafter, gör slut på dig själv. För att du bryr dig så mycket, så det här påverkar dig genom att du tar hand om andra människor. Och så sista, och så nummer, how does this event manifest in this life? Och då ska vi se hur det här påverkat dig mera, för jag drog upp ett kort extra här. Visste inte att det var ett kort extra, men det blev så. Och du får Ace of Cups, vilket står för nya dörrar som... I didn't understand that. Nya dörrar som öppnas för dig som är positiva. Och du försöker att vara öppen, men det finns stunder där depressionen egentligen verkligen tar över, vilket kan vara väldigt jobbigt och påfrestande. Och då ska vi se här. Meddelanden och dina barn är väldigt viktiga. Så det kan vara så att någonting hände kring dig och barn. Det blev för mycket kontroll, eller du tappade kontroll, ska vi kanske säga. Det som du hade förväntat dig kring den ekonomiska biten blev inte exakt så som du hade önskat. Och du bestämde att du skulle liksom, du gjorde ett beslut och du höll på det. Du liksom lät ingen komma och rucka liksom beslutet som du hade tagit. Och du jobbade väldigt hårt. Och du, även idag jobbar du väldigt hårt för att liksom verkligen få igenom. Och för att kunna skapa en succé kring ditt arbete. Så det här påverkar dig, på flera många olika vis helt enkelt. Vilket kan vara ganska komplicerat, för det kan vara blandade känslor. Och du ska inte liksom känna tvång. Genom att du kanske liksom ställer upp för människor som behöver din hjälp helt enkelt. Okej.
Och då sätter vi den där. Och så tar vi de här. Och så ska vi göra sista innerative spread. Ja, låt mig se, jag kanske egentligen har gjort alla. Vi ska se här. Nej, det finns en till 7, 8, 9 kort. Okej. Då gör vi den också. Så. Ja, tydligen vill. Ja, det ramlar ut kort av sig självt, så vi plockar dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och du får en extra kort här. Då tar vi det helt enkelt. Och då ser vi hur det ser ut. Och då har vi det här. Och då ska jag bara läsa fort vad frågorna är här. Det kan vara en fördel så att jag vet. Jag måste ta en bild. Hoppas att det här blir läsbart. Cancel. Så ska vi se här. Okej, och då ska vi kolla här och se. Och då får du som kort nummer 1. Okej, du hamnade i någon form av konflikt som inte var enkel, och den här konflikten verkade vara ganska så stor. Helt enkelt. Och då ska vi se här. Okej, du hade någon som konkurrerade med dig helt enkelt, för att liksom få igenom det man ville. Det är som att någon vill ta bort dig ur spelet, helt enkelt. What happened? Ja, du hamnade i konflikt och ihop med någon, och du blev
eller du höll på att bli utkonkurrerad. Nummer två, what caused this to happen? Vad var det som fick det att hända då? Och då får du judgment, wow. Då får du, vad heter det? Ja, det är någon som dömde dig verkligen och bedömde hela situationen på ett helt, på ett inte trevligt sätt. Genom att någon ville antingen ta bort en, dölja en sanning eller få fram en sanning i någonting helt enkelt. Okej. Okay. Och så tar vi nummer tre. Och här har du rational man. Det är nummer tre. Ska vi se här. Vi tar nummer tre där. Och då ska vi se vad du får för någonting. Vad är frågan på nummer tre? Frågan på nummer tre. Who was involved in impact? Who was involved or impacted? Ja, då hade du en man som var involverad i alltihopa helt enkelt. En person som helt enkelt var ganska drivande på alla dess sätt. Jag ska läsa. Two of swords. Eight. Här har vi honom. Och då får vi se vad det står. Det här är det som är jobbigt att gå igenom grej för grej, men det är roligt samtidigt för det ger så mycket. Då ska vi se vad som står om gubbfan. Ja, det här är alltså en rationell person, en person som tänker på sig själv på alla dess sätt. En person som ja, inte bryr sig om någon annan än sig själv, om man säger så. Och väldigt, det här var alltså, den personen som du hade med var väldigt judgmental, alltså dömande. Helt enkelt. Så att, och du har judgment här dessutom. Så du blev jättedömd och den här personen ville få ner dig på alla dess sätt. Ville ge igen. Det finns någon form av hat ifrån en person till dig. Nu ska vi se här. There is often a... Han kunde ha varit en advokat typ. Or... vad fan då? Eller någon som hade ansvar, stort inflytande i själva i samhället där man bodde liksom. Det här var en intellektuell person.
och väldigt skarp. Väldigt logisk vad den här personen av sig. Han använde mycket mer logik än liksom sina känslor på många olika vis helt enkelt. Ja, det här är ju inte... Det här var inte en enkel person att liksom ha att göra med, om man säger så. Vi gör så här, jag måste lyssna bara. Ja, att han var väldigt manipulativ då, men det har jag sagt. Så att det var liksom bland det, bland det värsta man kan verkligen ha att göra med, och den personen hade du liksom fått som en fiende tyvärr. Och då ska vi se här och så tar vi fråga nummer 3, fråga nummer 4. Och fråga nummer 4 lyder who was responsible? Och det vet vi redan. How does this event manifest in this life? Who was responsible? Det var flera personer som hade ansvar för det hela. Inte bara han, utan det var flera personer som var ansvariga. Och det här påverkar ditt sätt att hur du är idag, genom hur du jobbar, hur du för dig som person helt enkelt. Och nästa grej är att du liksom... du försöker att förmedla allt på ett väldigt positivt sätt mellan dig och människor. Igen det här med omhändertagande, även om människor kör över dig, så liksom låter du dig nästan liksom utnyttjas. Vi ska se här nummer 5. Vart är du någonstans? Här är nummer 5. Och nummer 5 är... who was responsible? Ja, det fick du liksom svar på. 1, 2, 3, 4, 5. Och så ska vi se här. What did I not? Nu ska vi se här. What caused me to do it? Vad fick dig att bete dig och att what did I do? Det du skapade var konflikter. Du hamnade i konflikter, och det som också blev det, att det blev dömande. Du blev dömd på grund av de val som du skapade helt enkelt. Vi ska se här. What was the outcome of my actions? Och det är nummer 3. Ja, du hamnade i en jättestor konflikt med en person som var väldigt jobbig. Vi ska se här vad som står om den här personen. Lying down the law. A decree. Ja, det här är alltså en person som
ljög för att få sitt igenom med lögner på alla dess sätt. Så det är som att du blev lurad in i någonting som du egentligen inte borde vara, finna dig i, helt enkelt. Så att ja, det låter inte så jättebra. Nu ska vi se 4. What did I not understand at the time? Vad var det som du inte förstod dåtid? Det var att du blev lurad på grund av samarbete. Det, alltså ett samarbete som istället för att liksom du skulle ha ett bra samarbete med någon, så blev du motarbetad istället. Och det där blev liksom väldigt väldigt jobbigt, helt enkelt. Och sen 5. How does this event manifest in this life? Ja, det, hur påverkar det dig idag? Och det är att du försöker att ha ett öppet hjärta för människor. Du försöker finnas för andra människor på alla dess sätt, även om människor liksom trampar på dig. Och det vet jag att jag sa förut också. En, två, tre, fyra, fem. Och så går vi till 6. Har jag gått in på fel igen? Ja, ta mig fan. Hur fan lyckas jag? Då går vi in på 6 och ser vad frågan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Och så tar vi 6 som är här. Och så ska vi se vad de frågar här. Och på 6 så är det who influenced me. Vem influerade mig i allt det här? Och här får du dina drömmar, liksom dina önskemål, så att du skulle liksom kunna nå fram på ett helt annat sätt än vad du liksom gjorde. Så dina drömmar, men också tror jag är någon som du hade någon form av förhållande med, helt enkelt. 7. Och då har du vilka hopp och rädslor influerade mig, och då får du helt enkelt ja, att saker inte var på ytan, att det fanns saker som var liksom dolda, det var liksom inte ärligt, helt enkelt. Så osanning, helt enkelt. 8. What events influenced me? 8 har du här. Ja, det var ju liksom vi ser what events. Ja, ett samarbete med andra personer samt vi ska se här. Du ville ha liksom en glädjen, alltså en glad familj som inte liksom skulle vara beroende av andra. Och för dig var det ett ganska, ganska stort mål, helt enkelt.
Så familjen, saker som hände inom familjen vid någon högtid när ni liksom, när du var samlad med din familj, helt enkelt. Och sen nummer 9. How does this manifest now? Hur manifesterar sig det här i dagens läge eller idag? Och då är det att du har väldigt svårt att balansera dina känslor. Du har väldigt svårt att göra val ibland. När du står inför val så liksom, kan det vara väldigt jobbigt för dig att tänka liksom framåt. Du försöker liksom ändå vara positiv. Du försöker vara omtänksam. Men du har väldigt svårt känslomässigt, kärleksmässigt helt enkelt. Och extra kortet som drogs är att du tänker väldigt mycket på saker som har varit och oroar dig liksom för att göra fel, oroar dig för att ta fel steg och så. Så att speciellt relationmässigt och allt som har med din familj, dina barn att göra och så, för du försöker liksom vara alltså överbeskyddande till och med. Så att fast du inte ibland behöver vara orolig så är du ändå orolig för liksom det som händer. Så att ja, det här är vad som är väldigt intressant helt enkelt. Men det var narrative spreads och det är alla tre. Då ska vi se, ändå ska jag stänga av.